Idag så kommer vi ha kulturfestival här på området. Men vi börjar med vernissage och då är det 9 utställare här. Jag kommer läsa upp dem, deras namn. Maj Petzell, Britta Järverud, Merja Virtanen, Vessa Lattinen, Bengt Kroneby, Irene Hansson, Jimmy Nilsson, Susanne Wallin Emilsson, Miranda Wallin Emilsson. Och jag har gått runt här och tittat på konsten och jag kan säga att det finns en gemensam nämnare och det är lekfullhet, vad jag tycker. Och det stämmer även med Jimmy Nilssons sätt att arbeta, där han ofta använder leken som förbinder arbetsprocessen med det slutgiltiga resultatet, säger han. Jag vill också säga att det är extra roligt att det är 2 stycken, en mor och en dotter som ställer ut. Vi ser lite här av ullkonst som Susanne Wallin Emilsson har gjort. Och bakom mig hänger tavlor av Miranda Wallin Emilsson, hennes dotter. Sen såg jag också Mike Sells tryck, om jag nu använder rätt ord, på älgskitspapper, vilket jag tyckte var roligt. Så välkomna till Kulturfestivalen! Det här idag. Berätta vem ni är. Susanne Wallin Emilsson heter jag. Miranda Wallin Emilsson. Och vad är det för någonting som ni ställer ut här idag? Jag ställer mest ut ullgubbar, kan man säga. Ullkonst. Ja, jag ställer ut teckningar som jag vet inte vad jag ska säga. Ja. Teckningar. Vad är det för någonting som ni avbildar i er konst? Jag har ju mest människor, eller gubbar och gummor. Ja, människor kan man säga. Mm. Ja, jag har ju lite fantasi. Ja, lite mer fantasi-grejer. Mm. Är det första gången som ni ställer ut tillsammans? Ja, det är det. Mm. Hur känns det? Det känns jättekul. Mm. Vi gör något ihop sådär. För vi har ju vi har alltid varit intresserade av konst och ritat och målat och sådär, skapat mycket hemma och sådär. Så det är kul att göra något ihop. Mm. Ja. Hur känns det att hänga sina tavlor här bredvid mammas kreationer? Ja, det är kul. Det är första gången jag ställer ut. Så, ja. Jag tycker det passar ganska bra. Nu när vi ställde upp allting så passar det ganska bra. Fast inte så lika egentligen. Liksom. Ja. Mm. Har du fått lite blodad tand så att du vill vara med på fler utställningar? Ja, jag har inte så här tänkt så mycket på att ställa ut förut. Liksom. Eller så här, jag vet inte. Men det skulle vara kul att ställa ut mer, ja. Mm. Mm. Vad hoppas ni med den här utställningen? Vi vill väl mest, jag tycker det är kul att göra utställningar mest, alltså att få ihop det. Sen att sälja är väl inte det viktigaste, utan bara visa upp lite och se vad andra tycker om det man har gjort, tycker jag. Mm. Det är en hel dag här också med Kulturfestivalen. Har ni någonting som ni ser fram emot annars förutom er egen utställning? Ja, Ola Aurell ska spela på Ölkultur klockan 8, så att han är jätterolig och proffsig. Mm. Så det ser jag fram emot. Och sen allt annat också. Det är så bra blandning på programmet. Så jag ska se massor. Så mycket jag hinner. Mm. Ja, jag känner inte igen så jättemycket. Eller liksom. Men Ola Aurell är ju rolig. Jag vet inte så mycket att titta på honom. Det är bara att få det bra. Ja, men det kanske jag också kan. Sen hade jag tänkt dansa kanske på öppna scenen. Men jag vet inte om det blir bra. Jag och min kompis här, typ, går i dans.
klass, alltså i skolan. Ja, intressant. Mm. Då får vi önska er lycka till och tack så mycket för att ni visar upp er konst. Ja, tack så mycket. Tack. Maj Petzell, du är en av utställarna här i Form- och färghuset. Vad ser vi här bakom dig? Här bakom mig så ser vi först Bengt Kronebys två akvareller. Och så ser vi här en massa tavlor som är gjorda på älgskitspapper. Och så har jag tryckt grafiktryck ovanpå dem. Hur gick den processen till? Berätta. Ja, först måste man ju gå in i skogen och hämta lite älgpluttar. Och så sen receptet på älgskitspapper, det finns inte på datorn, alltså på internet. Det finns ju recept på vanligt papper, men inte på med älgskit i. Så att det fick vi prova oss fram. Och vi har ju stått och kokat och blandat och gjort en massa. Och det var väldigt som slafsigt och så. Men till slut så fick vi ju, de första papperna, de blev som hårdbrödmackor, hårdbrödpapper. Men sen när vi blandade ut dem med lite vanlig pappersmassa som vi hade också gjort, så blev de till slut ganska bra. Men de är ganska sköra. Och sen så lät vi dem torka. Och så sen så har jag gjort då kollografitryck ovanpå dem. Är det baktanken med att det är flugor ovanpå som du har tryckt på dem? Exakt, det är älgflugor. Det var visst inte älgflugor, sa någon som visste. Men det är spyflugor på älgskitspapper, så jag vet inte vad det är. Mm. Vad har du för förhoppningar för den här dagen och utställningarna här idag? Ja, att det ska komma mycket folk och tycka att det är en trevlig och rolig och inspirerande utställning. Alltså, det finns ju olika saker här inne, men den är kul och fin tycker jag. Ni är ju med och har, i den här processen som Kultura har idag, att fixa den här festivalen. Hur har det gått? Det har gått bra faktiskt. Vi samarbetar med Kultura då. Och det har gått bra hittills. Tack så jättemycket, och så får vi hoppas att det kommer många som tittar. Ja, tack själv.